Tjena, Oskar här igen. Vi är på skidbacken. Och ja, det här stället är Romme då i Dalarna alldeles utanför Borlänge. Och ja, varje sån här backe, både Åre och ja, många backar i Sverige i alla fall, har ju fått sina namn då efter jättar. Nu har jag inte kollat upp det här Romme just, men till exempel Åre och Åreskutan, och så fanns ju en jätte som heter Rutiskut, så ja, det är kopplat till det. Och det var ju det att efter då Moses och Josua framförallt intar det heliga landet, så måste jättarna antingen bli dödade eller så flyr de. Så troligtvis är det därför de har kommit upp till Norden och då efter floden och förökat sig här och håller till på lite avlägsna platser. Nu är de här platserna tillgängliga, men på den tiden var ju höga berg ganska svåra att ta sig upp på utan sådana här skidliftar. Så det är historien i alla fall om det här. Vi ska kolla upp det här bara, Romme. Lägger något i beskrivningen där så kan ni se mer om det har, om vi kan koppla det till någon speciell då jätte här i området. Men annars är det bara kolla i Bibeln såklart, första Moseboken kapitel 6, vers 4, så ser jag att det här är på riktigt. Och sen har jag också skrivit den här Jättarna i Sverige och i Bibeln, där vi går in mer på, och även tar upp till exempel Åreskutan, historien runt omkring det, och andra platser då i Sverige som är kopplat till det här. Så häng med så kollar vi vidare. Och en väldigt aktuell sak med det här, det är ju det här med det. Artificiell livmoder börjar man göra reklam för nu då, och ja, det vill säga att man kan föda barn i laboratorium. Och visst, det låter ju bra för de som inte kan få barn eller orkar få barn i sin mage och så vidare, kvinnor som inte orkar det. Men det här kan ju användas på många andra sätt, och till exempel då om vi tar det här, man försöker liberalisera det här med vem som får gifta sig med vem och äktenskap och sådär, så kan det också till och med bli det här med, och det finns ju redan kyrkor som viger människa och djur, och vi har ju även det här i historien, vi kan säga djurmänniskor och sådana här grejer i egyptiska mytologin och grekiska och många andra platser då. Och det här skulle man ju också då kunna få dem att få barn nu då, i det här artificiella livmoder. Alltså en människa som har gift sig med ett djur. Det låter helt sjukt, men det står ju som sagt i, eller Jesus säger det själv, det ska bli som innan Noas dagar, innan han kommer tillbaka. Och det här var en del av Noas dagar. Det fanns alltså djurmänniskor, det fanns jättar och sådana saker. Så att det, vad vi håller på med, det är alltså ingen utveckling, utan det är en komma tillbaks till det, de omständigheter som rådde alldeles innan floden översvämmade jorden. Den här gången kommer Jesus komma tillbaka, så att det kommer inte bli på samma sätt, även om det står många katastrofer och grejer, men han ska inte, kommer ingen flod igen i alla fall, det är det som är säkert, för det har säger regnbågen oss varje gång vi ser regnbågen. Ja, så ja, det är mycket på gång med det här temat, men som sagt, läs den här boken Jättarna i Sverige, Bibeln, jag lägger länkar, och läs Bibeln såklart, och så finns det många andra som pratar om det här temat. Men vetenskapen vill göra det till något oskyldigt, och till att nu går utvecklingen framåt och sådana här grejer, men det är snarare att det egentligen då i själva verket går bakåt. Sådär. Och vi vet inte vad de här experimenten leder till. Vad blir det för barn av något som föds i ett laboratorium liksom? Det får ingen personlig kontakt. Det har suttit och uppkopplad med massa internet, wifi, hela sin graviditet och säkert pumpan med massa vaccin. Chippan också, allt möjligt. Så det här är inga barn, jag tror jag, så småningom. Men man försöker göra det till något positivt och göra reklam för det här. Så, men jag lägger det också, ni kan kolla länkarna på det. Så, ja, nu ska vi snart hoppa av liften här, så kollar vi vidare. Men häng med, så ha det bra. Hej.
sista tillägg bara. Just de här alla reglerna i Bibeln vad det gäller sexualitet. Framförallt i Gamla Testamentet där det radas upp massa saker. Till exempel då det här med tidelag med djur och nära släktingar och ja, alla möjliga såna här saker. Förutom då mannen och kvinnan som är gifta. Som är då, kan vi säga, normen i Bibeln. Varför, hur de här reglerna kommer till, det är ju utifrån en erfarenhet. De fanns ju inte från början. Alltså det finns ingen nedskriven lag direkt innan Mose skriver ner det här på, ja, han får ta emot det på Sinaiberg och skriver ner det här. Så att det handlar ju om en erfarenhet att de andra sexuella relationerna gav dels av det konstiga barn, djurmänniskor, jättar, ja, you name it, andra saker. Och det är det som är bakgrunden till varför då Gud skriver ner de här, eller Moses får de här lagarna. Och det här är det bästa, alltså det vill säga mannen och kvinnan. Och de är gifta och får barn. Varför det är det bästa? Just därför att erfarenheten av de andra sexuella förbindelserna var ju inte bra. Och det är därför de här reglerna kommer till. Man hade allt det här som nämns där. Gjorde man i Egypten till exempel. Både nära släktingar och djur och ja, allt möjligt. Så det var därför de här reglerna kom till. Det är det viktiga åtanke nu när folk vill luckra upp allting. Att det finns en erfarenhet av när man hade allt det här uppluckrat. Det blev inte bra. Och det blir inte bra nu heller ska jag säga. Så det är därför då man vill förstå liksom, Bibeln. Förstå vad Gud menar. Det är det här det handlar om. Det fanns en erfarenhet. Därför skrevs de här reglerna ner. För att vi ska kunna leva så bra som möjligt. Och bli så lyckliga som möjligt. Nu tror ju vissa att om man bara lever ut alla mina sexuella begär så blir jag lycklig. Men jag tror man lurar sig själv där. Men kolla upp det här själva så hörs vi. Ha det bra.